Det bästa med att jobba på standby är att... Att jobba med produkter som gör verkligen skillnad för säkerheten ut på vägarna för all personal i blåljusbranschen. Ja, för att få en säkrare användning för våra slutanvändare så är det framförallt kvaliteten. Alltså bra kvalitet ger en pålitlighet i produkterna och det är ju A och O när man liksom ska jobba längs våra vägar och rädda liv helt enkelt. Vi utvecklar system för att lättare kunna uppdatera våra kunders produkter och deras fordon. Vi har koll på våra produkter från produktionen ända fram tills de avvecklas i princip. Så det finns med från början. Att supporten är en del som är väldigt viktig. Jag tycker intressant är att det är väldigt varierande jobb. Även om jag jobbar som mekanikkonstruktör så gör jag ju väldigt mycket annat. Jobba med manualer eller skruva i någonting som behöver skruvas i. Ja, det är ju väldigt viktigt att ha ett tight team med nära samarbete. Vi håller våra kunder rullande. Vi ser till att kundernas fordon funkar. Alltså jag tycker man ska använda Standbys produkter för att de är anpassade för det nordiska klimatet. De tål väder, vind och du kommer väldigt sällan behöva byta en produkt.